Yeah. Yeah, because I've been to a couple of UIM. Se filma nuova. Dai. Yeah, it's us. But you must say. Ja. Han hoppar ut där svängen och är flatt på vattnet. Suger och lyfter upp den. Oh god! Tre gånger nu. Ja, jag vill säga lite slipper. Nu blir jag sliten i armen. Ja, det är vattnet som är lite. Ja.